Tjena! Det blir nog en himla schysst dag. Det är tufft på sjön nu, eller? Ja, tror du det blåser? Ja, det tror jag inte. Jag har fått 15 sekunder, vet jag, för att det är så. Vi börjar med. Ja, det är helt att köra. Då sjunger jag dansbandslåten. 18 oktober. Ja. En månad till, inga problem. Det är röst för det goda.